Hei, og velkommen. Du er velkommen. Jeg vil berette lite grann hva det her kommer ifra om de her meditasjonene. Det kommer fra Sanja Roman og Graham Parker. Jeg var deres elev i mange år. Har åkt til USA flere ganger. Og de har jo, eller hun har skrevet bøker som Livet med glede, Lær deg å lesere, Sjeleboning og, og flere bøker. Så jeg var helt inn i det fra 93 begynte det. Og så har jeg følt det og lært meg alt rundt om det. Men nå de både borte. Og man blir jo selvstendig i arbeidet. Og man har lært seg å lesere. Og til eksempel når jeg gjør meditasjoner, da går jeg bare i meditasjon, lugner ned meg selv, og sender jeg veglett fram hva jeg skal si. Ingen manus, inget klipp, eller det er som det er. Jeg har inget företag rundt om det her, eller jeg gjør dette bare for jeg vil. Jeg vil øke medvitandet i verden. Jeg vil at vi skal må bedre. Og lære oss mer om oss selv. Og den verden vi bor i, her i tredje. Og dess flere sanninger man hittar, dess bedre frekvens får man inn. Det får man få ny frekvens ved hver sanning man hittar, både i sig själv og utanför. Så jeg er jättetacksam for å gjøre det her, og at ni følger med. Det skulle være herligt at du som ikke prenumerer, at du prenumerer. Det skulle være herligt om ni skriver lite grann, kanskje opplevelser, eller om ni har somnat, eller eller hva det er, skulle være rolig. Jeg skulle ikke vilja ni delar det, kanskje på ett sätt, om ni delar til en person som du tror er må bra det her, så skulle det være bra. Vi måste jo øke medvetenheten i verden, få inn mer frekvenser, og 50 energier. Og det hender ikke alt i meditasjonen. Altså, det åpner seg opp, og du får nye frekvenser der, men sen skal det påvirke deg i livet. Og da skal du leve ut fra kjærlighet, tykke om andre, og være forlåtende. Ja. Og det er lite nye ord som kommer, som templest, og det er som en kode. Jeg vil ikke ta det opplevelsen, hur du opplever det, men det er kodet. Det er en mening i verje, bakom hver stav. Så T er omtenksamhet, og lite mer, og det er noen annen, eller livligt. Att leva fullt ut i energien, så det är olika grejer bakom varje bokstav, så du tar det som ett paket, en kod, hur än du upplever det i kroppen. Och sen har jag också gått lite ut i Markabra, och det är en till att aktivera ljuskroppen mera, så det är ett steg av fler steg som vi kommer att göra till att aktivera kroppen, ljuskroppen mer. Og ljuskroppen er som en kristallkropp. Og så det glittrar, det som lager. Lager efter lager efter lager efter lager. Og det glittrar på lite olika sätt. Så man får ta in lite ödmjukt. Och veta att det påverkar det. På positivt sätt. Och kärleksfullt sätt. Tack.
velkommen og kjenne velkommen. At du tar tid for deg selv å meditere, å gå innåt. Så slapp meg av i hele ansiktet. Panna, kinner, hakan, nesen, akslar, halsen, brostområdet, magområdet, skinkan, lår, knær, vader, føtter, tår, armar og fingrar. Og kjenn at du går djupere inn i deg selv, til en helig plass innom deg, som er bare din. Og slappna ytterligere av. Slappna av i alle muskler. Alle organ. Hjärtat. Njurar. Och kom ihåg att du är mästaren. Så du kan flytta ditt medvetande till olika ställen i kroppen. Och känner du själv är ett portal, en öppning till universum. Tänk tanken om source-energin. Skaparen. Och det kommer en stråle av ljus från skaparen till din kronchakra. Och andas. Andas in det ljuset som kommer till kronchakran. Och när du andas ut så rensar du bort. Ta några andetag. Och låt ljuset gå från kronchakran till tredje ögat. Till halschakran. Och till hjärtat. Och föreställ dig att du öppnar ditt hjärta som en lotusblomma. Och tänk tanken att du, när du öppnar ditt hjärta så ökar du medvetandet. Att du blir medvetet, medvetande om vem du är, vad du känner och dina möjligheter. Så låt ljuset gå vidare in i ryggraden. In i alla ben i kroppen. Och bygg upp kokoner runt om dig, bubblan. Kan vara rund, men kan också se ut som ett äpple. Och då ser man tydliga linjer. Och koncentrera dig på ryggen. Att du renar och rensar energin i ryggen. Och du känner
att den vibrerar, vibration. Så att den strålar, ljuset blir mer runt om ryggen. Och den energin går i hjärtat. Så du öppnar hjärtat ytterligare. Känn gränserna på kokonen. Kokonen är skydd för andras energier. De energier som man kan påverka dig. Både i kropp och utanför kropp. Och känna att det öppnas ett hologram som du ser med dina inre ögon. Kokonen, din kropp, ljuset i ryggraden och connecta, eller energin, strålen uppåt till source-energin. Och du kan flytta det. Och föreställ dig att det finns en annan kokon som är lite större än den du är i. Och du kan flytta både dig och kokonen, även om du ligger eller sitter. Att du flyttar dig in i den andra kokonen. Så de blir två, eller du går ur den första och går in i den nya. Och med din fantasi och föreställningsförmåga så kan du se att du sitter i lotus in i den kokonen. Och den kallas för makabra. Att den kan, tänk till kristallenergier, så det glittrar olika färger från regnbågen i den. Och du vet att den är helande och rensande och öppnar upp. Makabra. Och det är början bara på den. Och vi kan jobba mer och mer längre fram. Men föreställ dig att det finns en linjer av pyramid. Och högst uppe, så du sitter in i en pyramid och in i makabra kokonen. Och när du både kan flytta medvetet utanför och inuti, och du kan se hur den glittrar av kristallenergier. Det kallas också för demantkroppen, så att det glittrar som en demant. Så går det lite djupare och lite renare speglingar. Och föreställ dig att i din kropp finns det tusentals celler som har medvetande, som tar emot ljus. Så fyll upp de tusentals, miljontals cellerna i hela kroppen som fylls av ljus som glittrar som demantkropp. Och andas in djupare, att du är med i varje indrag. Och du andas in i kroppen, de här energierna och de här frekvenserna. Och tänk om kristenergin, Kristusenergin. Du får säkert bild
eller bilder av Jesus, hur du ser den, Kristus. Så ta emot den frekvensen, det goda, ljuset, ta hand om sig själv och sina närmaste. Att vi ser framför oss en vacker jord, ett vackert liv på jorden. Och vi ser för oss i vårt inre ändringarna på den vakning vi går igenom. Så ta emot, säg ja till det goda, säg ja till kärleken, till dig själv och till andra. Och känn att Kristus energin finns inom dig. Den är inte utanför dig, den är inom dig. Så rena och rensa på ditt sätt. Bytt ut ny frekvens för gammal. Och de tusentals, miljontals cellerna i kroppen känner att de går utanför kokonen. Så det blir ännu mera ljus runt om dig. Och de kan blinka eller du går in i dem så det blir ännu renare energier. Och den inte spricker men den glittrar. Så det glittrar på olika ställen. Så ljuset ökar runt om dig, runt om kokonen som du befinner dig i. Samtidigt börjar det stiga uppåt till högre mind, högre tankar, högre universum. Och du sitter i din lotus och tar emot de energier som kommer att påverka dina tankar, dina känslor. Och din energi. Och andas djupt. Och slappna ytterligare av i kroppen. Så hologrammet blir större. Du kan både se dig in i kokonen, markabran och prickarna av ljus runt om. Och det öppnar upp sig till högre dimension, till higher mind. Och samtidigt får du, som vi kallar för download, att du får ett paket i kroppen som har, du kanske ser det bara i bilder eller känslor, att det är din inre healer, det är din guide eller dina guider och det är änglar som kommer in i din kropp i en paket. Och det går in i dina templates. Går in i dina templates som är som en kod. In i
body templates, crops templates, use crops templates. Så det er som en kode, kan man säga. Så du tar emot, du forstår inte helt nu, men det kommer att lösa sig pö om pö i levande liv. Men det är download, det är ett paket. Den inre healer. Kan vara avatar av dig själv. Kan vara ängel som är du själv. Kristus energin. Jesus, Jesua, Sananda. Så samtidigt du sitter i den energin, känner du öppnar för jorden, terra eller Gaia. Och så den energin går från dina fötter, rotchakran, och det är till och med en ljusboll under dig och det går ut på ljusnätet av naturen på jorden. Och energin, du låter den stråla ner i jorden till kristallstället. Det kan vara olika ställen, men det är kristaller som tar emot din energi och du jordar dig till jorden. Samtidigt som du är kopplat uppåt till source. Och du har med dig guider och du är i Kristus energin. Du är Kristus energin. Hur kan jag älska mera mig själv, inte mindre? Hur kan jag älska mer, inte mindre? Hur kan jag öppna upp mig för mer kärlek, inte mindre? Så känner du ett öppen i hjärtat. Och det är inte att du tror, du vet att ditt medvetande ökar när ditt hjärta är öppet. Och du får en känsla att vi är alla ett. Att vi är alla strålar från source-energin. Och var och en har ett pussel av ljus och tillsammans blir vi större. Mera medvetna. Om vilka vi är och vad det är som händer i världen. Jag är ljus, jag är energi, jag är kärlek. Känna ryggraden strålar, vibrerar, känna vibrationen går i hela kokonen och känna du ett fri, för du är i kvantumenergier, du kan flytta på dig fram och tillbaka till olika delar av dig själv. Du kan möta Jesus eller Jesua, ansikte till ansikte, ansikte mot ansikte. Du kan gå till en guide, bekräfta, känna, ta emot. Och du kan bli en ängel. Och din inre värld, din hologram, blir större och ljusare.
og andas inn. Kjenn takksamhet, kjenn mulighet, kjenn balans, energien. Bør jeg dra alle energier inn i den fysiske kropp. Kjenn vibrasjonen i kroppen. Inn i rummet der du befinner deg. Rør dine fingrar. Strekk på deg. Husk det. Så kom mer og mer tilbake. Lyssna på andre ljud rundt om deg.